Vad är det som händer? Det är fullt slagsmål i HV-båset. Hur hamnade Lukasz Jacek där inne? Domaren ramlar och sen är det Jacek där. Båstöring går upp på den. Det är Brännström som tar med honom in. Brännström bjuder med han in till båset. Ja. Oj. En mycket märklig situation och sen... Här är Pettersson. Har med sig Borgström. Pettersson gör sig för Borgström! Som skarvar den i krysset! Och HV71 gör matchens första mål. Henrik Borgström direkt från utvisningsbåset. Nu... Lyrenäs kommer in i mitten, kan skjuta, håller i och spelar. Borta! Pucken går in för ett HV-mål. Det är 2-0 i Husqvarna-garden. Jag tror att det är ett självmål. Oskar Stål-Yrenäs, nog sista HV-spelare på pucken. Särskilt långt bort, men den kommer tillbaka väldigt fort också. Borgström är inne. Spelar den borta för Pettersson. Och det är Pettersson! Pansar! Innan han lyfter in den i nätet. HV71 gör 3-0. Och André Pettersson är sådär André Pettersson bra. 20. Nenonen spelar rakt och så kommer mot tom kasse. Den sitter.